allihop, Jonte Borgar. Jag kan börja med att säga att det var inte meningen att skulle jag ju lagt ut något igår. Men varför jag inte gjorde det, för att jag städade typ ganska mycket och så hann jag inte med det. Men idag så hinner jag med. Så idag tänkte jag ha någonting som ni kanske inte tycker är kul, men att jag ska, vad heter det? Bolla. Vad heter det? Klockan. Så ska jag räkna ihop hur många, och sen så får ni räkna hur många jag har gjort. Jag tycker vi tar och kör igång då. Vad ni börjar tur. Ge mig lite tid. Okej, nu. Okej, hur många gjorde jag där? Det vill jag att ni skriver i kommentarer sen. Vänta. Varför? Den får ni också ta och räkna. Jag ska göra fan... Men... Tyst! Det får ni också. Ni har 3 stycken. Som jag gjorde, ja, hur många, men det får ni ta reda på. Så 3 stycken, så den första plus den andra plus den tredje. Jag tänkte ge 2 till så att det blir 5, så får ni räkna ihop det. Vänta, en ny båda. Vad fan? Nu. Men fan. Det tar lite tid, men det gör inget. Men hur gör man? En gång till. Ja, men ja, i alla fall. Jag har gjort 3 stycken i alla fall. Jag kan försöka göra en sista då. Ja, det var den sista då. 4 stycken. Så, på den första gjorde jag ett visst antal. På den andra gjorde jag ett visst antal. Och den tredje gjorde jag ett visst antal. Och den fjärde gjorde jag ett visst antal. Så, om jag inte lyckas nu, så kör vi på 4. Så kom ihåg, det är 1 plus, alltså alla 4 ska ni plus ihop. Ja, det var det här då. Vi kör den sista, så får det räcka. Det är ganska svårt med fotbolltoffel, kan jag säga. Ja, okej. Det gick inte ut. Den också. 5 stycken. Alltså. Jag kan rabbla upp dem.
Den första gjorde jag 5. Den andra 6. Tredje 5. Den fjärde 5. Och så får ni lista ut den sista. Och så får ni plussa ihop det där, så får ni se var, hur många jag gjorde med foppatoffler just nu. Så med det vill jag säga, hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte att gilla den här videon. Så får vi se vem som kanske vinner någonting, vem vet. Jag får se om någon ska vinna någonting eller inte, men försök lista ut hur många det var. Så ska jag räkna ihop och kolla om det stämmer. Vi ses!